Tack. Tack så hjärtligt. Jag tänkte vi skulle avrunda det hela den här seansen då med en rungande kärleksmelodi. För de sista åren har jag blivit så glad. Jag har fått mejl. Folk har berättat att de har blivit ihop till den här låten. Och då känner man att de har gjort något vettigt som artisten då. Folk blir ihop till ens låtar. Det känns ju skitbra att veta. Och folk har även gift sig och sådär. Det är också jätteroligt. Och för inte så länge sedan fick jag ett mejl från två stycken som hade skaffat barn till den här låten då. Lite mer än vad jag behöver veta kanske då. Nästa steg är att folk skickar så här detaljerade MMS om hur de gjorde det här. Men det behövs inte kan jag säga då. Jag förstår. Hur som helst så känns det kul att avsluta med låtar som folk blir ihop till. För många av de låtar vi spelat nu ikväll är typiskt sådana låtar som folk gör slut till. Bryter med sin släkt till. Eller lägger in sig på psyket till. Och då är det skönt att köra den här låten som folk faktiskt då skaffar barn till. För barn är ju gulliga. Det enda som är gulliga än barn, det är vuxna. Folk mellan så här 20 och 100, så jäkla söta de är ändå. Man brukar säga då att barn är så kloka så ska det vara gulligt. Men det jag gillar med vuxna är att de inte är kloka. Det är faktiskt ännu gulligare egentligen om man tänker efter. På samma sätt brukar man säga då att jo, men barn är så envisa. De vet minsann vad de vill. Men jämför det med en riktigt så ambivalent vuxen som inte har en aning om vad den vill. Finns det något gulligare än en vuxen som så hoppar av och ändrar sig och ångrar sig hela tiden och sånt? Och vuxna säger så här gulliga saker också som nej, det är faktiskt en dag imorgon också. Eller, nej, man ska inte klaga. Det blir faktiskt inte bättre för det. Och när vuxna handlar och tar sig 100 spänn över beloppet och får varorna och den här hundringen kan de mycket väl säga oh, det är ju rena vinsten att handla här ju. Så jävla söta de är. Man brukar säga då att barn är så orörda, men vuxna är så lättrörda. Det är ännu gulligare då. Och barn förstår inte ironi. Vuxna förstår inte danska, vilket är gulligast. Och vad är gulligast? Jönssonligan eller lilla Jönssonligan? Inte det lilla Jönssonligan i alla fall. Det är en sak som är säker. Och barn de är kända för att de lever i nuet. Men hur kul är det? Och hur gulligt är det? Vuxna lever i nysset, i straxet, i snartet, i senet. De lever i borde ha blivit ett, i kunde ha varit ett, i tänk om utifall attet. Vuxna lever långt härifrån ett för länge sedan. De lever i undrar hur han ser ut naken ett. I fan att jag inte sa att jag älskar den ett. Vuxna lever i en fantasivärld. Det är skitmånga kändisar som är vuxna. Christian Lok, Tilde Paula, Mia Törnblom. Alla de är vuxna och gulliga. Och när vuxna ska äta så är de inte det för att de är hungriga eller ens för att det är gott. Vuxna älskar mat. Det är deras passion med mat. De har vita rockar och de ska göra choklad och sånt. Ja. Men hur gulliga vuxna än är. Om man ska skaffa vuxen ska man tänka en extra gång. Det är ett enormt ansvar då. Jag har själv funderat att skaffa vuxen men de måste skötas hela tiden då. Om man missköter en vuxen kan det väldigt lätt spåra ur. Men glöm inte, om man sköter en vuxen rätt, då kan det bli en vän för livet.